Så det är till ut och roa sig. Verkligen inte hur han ska klara sig. Du som är på bio vet väl hur det går? De får vara den. Alltså. Nej, man blir så utled på film. Nej, tacka vet jag filosofi. Vad säger till exempel Nietzsche om kvinnan? Ja, det är rent av rått. Men det ligger nog en djupare mening i det. Om det nu heter på engelska. Well. Om man hade en cykel skulle man kunna åka ut och åka en bit. Om man kunde cykla. Thank you.
Maria! Stanna, pojkjävel! Stanna själv, din fan! Du har att du skulle stanna. Dra åt helvete! Jag ville bara ha kaffepengar. Du kan få 25, jag har bråttom. Behåll slanten, jag skojar bara. Men hoppa av för fan, jag kan inte stå här och hålla. Klister, rinner du! Det måste bli världsrevolution. Ja, och nu inte prästerna ställs i hindrande vägen. Nej, prästerna ligger visserligen bakom många krigets fasor. Och prästerna, militärerna, de driver fram arbetarna till slaktningarna. Men jag tror inte de vågar ställa sig hindrande i vägen. Om inte jag vore fri anarkist skulle jag förorda massmord på präster. Men principiellt är jag emot blodsutgjutelser, i alla former. Inte en man, inte ett öre åt militarismen. Och man måste försöka övertyga dem på övertygelsens väg. Ja, men om de inte vill flytta på sig. Inte flytta på sig? Jag ska säga dig en sak. Och det är den. Att när folkvågen kommer som ett svep, då kan principiellt sett inga präster stå emot. Rent teoretiskt. På den tiden när jag söp, då kunde man någon gång i fyllan i villan tro på våldet. Nu ser man allt annorlunda. Man måste ha klar hjärna, ser du. Nu varken rök eller sup, ja. Det är ett övervunnet stadium. Det enda jag begagnar är egentligen bara kaffe och fruntimmer. Och fruntimmerna, alla man mött. Hur är det med dem då? Ja, inte man den som gått förbi någon och lämnar en orörd. Både Norge och här hemma har haft en annan. Till och med högt uppsatta. Nu med går jag hellre lite fnask utan har fast vart jag kommer. Ordnat regelbundet. För kroppens skull. Men man aktas för att göra med barn. Man är upplyst och vet sitt ansvar. Fröken? Får jag betala? Det moderna...